Välkommen till HRT Nofal Kemtvätt och Skrädderi, din professionella skräddare och kemtvätt i Akalla centrum och Upplands Väsby Sigma centrum. Våra erfarna tjänster vänder sig till både privatpersoner och företag. Med våra 27 år i skrädderibranschen kan du lita på att allt utfört arbete håller högsta kvalitet när du anlitar våra skickliga skräddare. Hos oss får du hjälp med både små och stora ändringar på alla typer av plagg. Från ändringar, lagningar och byte av blixtlås till måttbeställningar på kläder. När du är i behov av kunnig rengöring och pressning av kläder, hemtextilier och mattor får du den hos oss. Vi tvättar även extra känsliga kläder som sidenplagg och dopklänningar. All vår behandling, från tvätt till press, sker med största omsorg om plaggets material, färg och form för att du ska känna dig fullständigt trygg med att lämna din tvätt hos oss. Varmt välkommen till oss på HRT Nofal Kemtvätt och Skrädderi i Akalla centrum och Upplands Väsby.